Ja, då står vi här med nummer två, Johan Samuelsson. Ja, hur känns det här då? Jo, det är klart, en poäng borta mot Varberg, det är klart man är nöjd med det. Och, ja, det är klart, hade vi åkt hem med noll poäng i bussen nu så hade det varit riktigt surt, men vi är som nöjd med en poäng. Ja, var det rättvist tyckte du? Det känns liksom som att vi har som olika perioder var i matchen. Det är lite ställningskrig och lite så här slutspelsmatch känns det som. Och båda lagen är ju ganska desperata efter poäng, så 2-2 känns rättvist. Du själv blir utsett till matchens ledare och vinner fina presentkort på Harrys här i Varberg. Kommer du tillbaka och nyttjar den där checken? Ja, det vet man. Man skulle tillbaka nästa år och spela. Så ja, kanske man stannar kvar då. Du, är en fortsättning här nu. Ni ligger fortfarande en poäng före Varberg. Vad tror du om Varbergs möjligheter? Ja, både vi och Varberg har ett rätt tufft spelschema. Till skillnad från att vi har Helsingborg i sista matchen. De Umeå City. Så nej, men det blir som varje match nu blir som en åttondelsfinal. Så det är riktigt, riktigt hårda matcher för alla lag. Alla lag vi möter är ju lag som är framför oss i tabellen. Så det blir riktigt, riktigt hårt. Ungefär som matchen idag. Vilket lag vinner SM-guld? Dalen. Du, lycka till då. Tack detsamma.